Vi hade några möten där vi bokade ett hotellrum och satte oss och skulle snacka igenom och ta ett beslut på 4 timmar. Vilket gick åt helvete, vi blev bara deppiga och åkte hem. Och sen så kom vi på att vi måste göra någonting. Vi måste ta det här beslutet på allvar för det första, och vi kan inte alltid vara så vad det än är så får det aldrig bli svårt och jobbigt och tungt igen. Så då hyrde vi ett hus i Los Angeles, 100 000 spänn på en vecka, bara rätt ut i Atlanten eller Stilla havet eller vad det är grejen. Stilla havet. Bara för att prata, och det var dyrt, men det var fan med värt det, för då var vi där i 10 dagar och bara umgicks och drack oss fulla och grät och bråka och lyssnade på Mino Magnus soloskiva och småplinkar, skrev communication, spelade volleyboll och shoppade en massa och hade grillpartyn, och det var världens bästa och mest effektiva 10 dagar som vi någonsin haft tillsammans, tror jag. The Cardigans overlevelse bliver denne gang at lave en personlig, moden og på mange måder umoderne plade, bygget over referencer til den helt klassiske oprindelige sangskrivning, som f.eks. Neil Young og The Band i sin tid lagde grundstenen til. Jag tror inte vi har riktigt känt att vi har hittat rätt på någon av skivorna. Sådär, rätt in i handsken liksom. Så jag tror det har varit ett sökande också, så att det har funnits en rastlöshet i det där förändrandet också. Som ju nu tycker vi känns som någonting positivt. Men jag tycker fortfarande inte vi har hittat hem på något vis riktigt. Men vi är ganska nära. Jag tror det. Några kvarter ifrån.